Ja, oh, nice. Jag börjar äta mig. Naken snart. De ligger här jämte dig. Ja, oh, de skjuter på mig. Säg. Jag taggar dem. En hoppade ner. Oj, oh, jag knockade! Woo! Vad sjukt, mannen! Vad sjukt! Vilken jävla miss. Välkomna tillbaka till kanalen och lite Fortnite. Idag lirar vi ett game tillsammans med L22. Det är ett gammalt game som vi hittade på datorn faktiskt. Men det är fortfarande ett väldigt roligt game att titta på. L22 och jag har väldigt kul ihop och jag hoppas snart att det blir mer games även i de senare uppdateringarna av spelet. Men så länge så får ni njuta av detta. Enjoy! Ja, det var bra. Snyggt! Nej, men gud, vad gör jag? Jag missade alla skott. Du valde, jag plockade över, plockade över det. Gör det. Han tog självmord. Vad fan landade han här för? Jag vet inte, han måste ju sett det eller då? Ja, jag stod ju och tittade på han liksom. Så jäkla sjukt. Det är jävla konstigt. Ja, nu dagens första game-plockan. Eller gamets första. Ja. Nej, tog jag alltså. Det var alltså inte jättemycket typ det där. Vad tyst verkar. Ja, det låter ingenting fan. Ja, konstigt. Jag hör inte någonting. Jag ser... Den enda som landar här landar på ditt hus. Ja. På taget som vi står på nu. Han bara, men här är något ställe. Jag har en burst om du vill ha det. Gärna. Jag droppar... Jag har lite presenter till dig. Jag dödade hans polare tror jag, för han dog insta. Ja, nej, fuckad. Du mannen. 1, 2 och 3. Varsågod, bara. Du vet vad jag har samlat på mig alltså. Åh, oh, du! Åh, oh, han träffade mig! Åh, oh, jäklar! Ja, det var han där nere, ja. Ja, oh, det gjorde ont, vet du. Men de är fight där nere. Har de alltså? Ja, vid basketplanen var det som träffade mig. Vad sköt han med mig? Jag hade ingen aning. Jag tyckte såg ut som han var lite kaxig, alltså. Ja, han såg lite speed ut, Jordan. Ja. Jag försöker ta bakifrån. Ja. Ja, det är klubban ner framme. Jag tror inte han har dragit sig ur, alltså. Det finns en trappa där, men... Jag hör han här nere. Oh! Nice! Åh, oh, han puffades, alltså. Han exploderar. Han exploderar helt klart, alltså. Det var sjukt. Han hade lite läskigt att vara, alltså, men... Ligger mini här? Nej, du har ju, fan. Ja, jag har. Jag tar den här medkitten och... Eller, ska du ha den, mannen? Åh, oh, du, vänta, kolla gömstället. Jag hittar. What the fisk? Hello! What? Vad sjukt! Vad jag kommer inte ens in. Kommer jag in från andra hållet? Jag tror inte det. Jag tror bara ena hållet man kommer in från. Alltså. Ja, det verkar så. Eller nej, jo. Sitta oh hela gamet. God, det här är bästa gömstället i Fortnite. Det känns så. För det, Tilted Towers, tunneln där folk rör sig. Men man är så här, man är så här lite rädd, men man kollar. Ja, vänta du, ta mälket du så här. Då är mindre sköld alltså. Nej, det är ju bäst. Jag poppar det på en gång då istället. Ja, jag gör det popparna alltså. Eller fan du, kunde ju köra det. Nej, men alltså jag tar det bandaget. Jag har 74, men det är inte full sköld. Jag är full sköld, så att bättre du poppar den. All right. Okej. Okay. Det här är gömstället, va? Jag är sick alltså. Du smyger ifrån, ingen har sett oss, ingen har hört oss. Landa här nästa gång och bara gömma oss där direkt, typ. Ja, men på riktigt, det är ju en dumme idé alltså. Jag gillar det. Vad sjukt. Jag ska bara kolla, det lär säkert någon som har rensat här alltså, men... En så, akta traps och grejer. Ja. Jag är riktigt rädd, hittade en impuls för mig då. Töm damm och låda. Okej, okay. Ja, men ska vi dra i det? Jag tror fan, det borde vara någon mer i tilted där. Det kändes som det, men det var inte många som droppar alltså. Vi hade någon på vårt tak och sen typ 2-3 andra teams, det var riktigt lugnt. Ja, det var det. Men är folk att tröttna på tilted då eller? Eller då? Tveksamt alltså. Ja, men jättekonstigt verkligen. Där ser jag en, borta vid L-husen där vi var. Kommer mannen, var han close eller? Nej, han är sprang in i dem. Okej, okay. L-husen, okej, okay, okej. Okay. Jag tror det var något jäkla, åh vänta, du ligger ju i sniperfit. Jo. Jag har pockat den, sorry mannen. Nej, det är ingen fara. Tar du den? Du bara, boom! Så jag ser mitt inventory, vad fan. Ooh, piece of candy. Ja, en downer. Säg sitt, en bit bakom alltså, jag försöker skynda kapp. Nej, nere på gruppen i trappan nu. Vart är hans polare då? Det är en jäkligt bra fråga alltså.
Men du såg bara honom, man kan ju göra en sån här solodroppar eller något. Ja, fast han blev bara downad, han blev inte dödad. Huset där vi kom ifrån, precis. Va? Vad sjukt, är det en ensam eller? Ja, jag ser bara han. Och träffade han i luften. Snyggt mannen. Åh! Oh! Nice! Nu kommer ringen. Ja, den stannade. Den stannade. Åh, oh, vilket precis där alltså, precis där. Åh, oh, vart kom det skottet från? Det var från Salty, tror jag. Var det? Den var nära mitt huvud alltså. Du ser den på toppen där, 57 va? Träffa hans polare. Jag tror det var han Nuben som byggde innan alltså. Åh, en downar. Snyggt mannen, du gör så här. Hej då huset, ha det bra! Åh, jag blev snipad, jag blev sad! Var det han som var där inne eller? Nej, han var borta 355, borta mot Höga berget på kullen. Han, vart är någonstans? Är han på huset? Ja, det ser han, det ser han. Han bygger mot den. Nej, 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 han kommer över. Åh, du träffar. Han hoppar ner. Åh, han hade sekund! Ja, du chockade han. Nej, jag fick han i luften. Ja, du vänta, nej, stormen kommer, jag kommer där så. Nej, nej, vi löser det. Ja, okej, vi har folk som kommer precis därifrån mitt huvud, titta alltså, 349. Bak inne i cirkeln? Nej, de kan vara ute i cirkeln nu, alltså, jag vet inte, men de som snipar mig, jag är riktigt hård. Usch, okej, jag försöker kolla för lite om medkit här, alltså. Bandage lite. Nej, så bara... Nej! Alltså... Nej, du, mannen, jag tror, eller? Jag tror, ja, du har okej med HP. Ja, det har jag. Jag har bandage med, så att löper vi direkt nu, ja, så... Okej, ja. Kan ja, jag tar klunkarna minus, sen så börjar jag klubba. Ta lite bandage, sen börjar springa du, mannen. Skit i minusen, för den hjälper inte i ringen ändå. Folk 66 springer ut i skogen. Kan vara spännande. Han har... Det såg ut som en Steve. Ja, det såg, eller var en Raptor, var en Steve kanske. Ingen aning. Knockout! Va? Boom! Uppe på taket, eller på trasljuset. Det jobbiga är att de hör oss från andra håll med. Ja. Oh, jävla impuls! Ja. Åh! Vart är han? Jag tror han flög ut. Ja, han är utanför huset. Han är precis under efter han. Nej, jag ställer mig och laddar om! Där! Oh! Ja, det här var sjukt! Oh, kom igen, HP, HP! Alltså. Oh, en till bakom! Han var close. Nej, han downade mig! Ja! Han blev bara downad, så pass på att det kommer på Olan någonstans. Hans polare kommer komma alltså. Ja, jag kommer. Jag försöker reviva dig. Ja, du hinner. Han revivar sin egen polare nu. Ja, det är bra. Okej, jag kör min egen som skjuter den nu, okej? Ja. Åh, oh, jäklar! God morgon! Så jävla snyggt! Åh, oh, jäklar! Okej, jag tar, hittade ett mandat här. Oh, vi kanske borde gå på den här fighten framme, alltså. Jag funderar på det. Ja, jag tycker med det. De är låga, möjligtvis. Det är det som vi måste hoppas på, för vi har inga HP alls. Hur close är de dock? Ganska close, de är precis under kullen här. Ja, jag ser. Åh! En bakom. Nej! Jag dödade honom! What? Han nice, sprängdes! Nice. Jag går och kollar med. Absolut. Det är fan det viktigaste just nu. Det är det helt klart. Snipers och ingen med såklart. Crap. Ja, det ligger bra grejer också. Ta bolten för du skar, mannen. Nej, jag skiter i den. Jag har Hunter Rifle. Okej. Jag ligger blå AR också, gjorde det. Du, vi har ju deras baser framme, men vi kan ju alltså ner den rätt. Jag har ju minigun också. Ja, gör det. Den är ju fan AC. Ja, men hallå, jag går lite närmare bara så vi bygger lite sen så alltså, är du där? Ja då. Det är en rejäl bas med. Jag har 300 miniskott med. Ja, nice. Jag börjar alltså nu. Nu åker jag snart. De ligger här jämte dig. Ja, de skjuter på mig, Säg. Jag taggar dem. En hoppade ner. Oj, jag knockade! Woo! Ja, vad sjukt, mannen! Vad vilket jävla miss. Vilket jävla minigames-game. Ja. Minigun-game är det. Åh, nej. Alltså jag har så jävla lite HP alltså.
Ja, du, alltså jag har inget att bygga med heller. Jag hittade det, gör mig. Gjorde du, nice man, nice. Ja, de är en bra bit bort, så att det är lugnt än så länge. Ja, okej, bra, bra. Hittade Scar gjorde jag, men det vill man inte ha nu liksom, det är inte jätteintressant. Han hade inte så jäkla många dock. Och där ligger ännu mer. Uff. Jag har 14 bandage. Kom ni hit. 14 bandage, släck man. Jag, eller har du... Jag, du har det okej. Det är min som minns ute efter, alltså. Alltså, din bas står... Åh, jag tog han! Nice! Han är knockad dock. Jag skjuter sönder, ser du att jag skjuter sönder eller? Ja, oh! Ja. Åh, oh, du mannen. Jag är alltså på, de... Alltså, det är ingen dum att få bort dem. Jag är alltså på, är du redo med sniper ifall du har? Miss. 35 skott kvar, nu börjar ta slut. Sluten. Nej! Det var precis alltså. Ja, men vi går med det. Ja, jag tycker vi går det lätt. För han restar ju sin polare nu. Ja. Hej då. Ja, droppade du minis där va? Hej då. Hej då. Mannen, jag droppar lite bakom. Jag ska bara ta den snabbt. Ta den snabbt. En downer. Nej, mannen. Jag kommer långt bak. Då har han det. Sitt. Åh, du tar lutet snabbt. Men eller nej, det är okej. Du, det är vi mot ett lag. Och du har 12 kills, mannen! Yes! Vad händer? Shit, vad sjukt det här, alltså. Alltså, det är riktigt bra. Stora trädet framöver, vi bygger bas på det berget. Asbra berg. Ja, verkligen. Okay. Jag har chans att gå in i grottan bara, jag tänker att de är där kanske. Ja, det är ingen dum ställe att kampa på, så förhållig. Nej, jag tror de är nere i grottan här under... På riktigt alltså? Det är byggt där nere i alla fall. Ja, de är där. Jag taggar den. Aha, där borta. Jag trodde du menade grottan precis under oss alltså. Nej, det är bara att bomba på. Du. De dödade där. Mannen, du har låtit avsnittet sitt. Ja, där. Han pushar på. Nej, jag har inga skott kvar i shotgunen. Nej. Du har det. Han bygger upp, han klättrar upp. Han är precis över mig. Ja, han är dag. Det är bra. Han nailar nästan sig själv nu. Ah, yes! Nice. Jävlar vilket game alltså. Det är bra, shit vad kills du fick. Alltså det gick riktigt bra. Fan, 13 alltså. Kills alltså. Nej, det är inte okej, va? Nej, vad fint alltså. Det var shit, vilket avslut när vi bara rensade dem på det här hörnet och man fick allt vi behövde och meds och skit. Alltså vi var ju låga, typ halva gamet typ. Vi stod ute på solen och revivade dem när det dör av fällan. Ja, det är så jävla sjukt. Nej, klockan är riktigt gäng, alltså riktigt.